Hej! Ni kanske undrar varför jag har en sån här syriansk, en sån här sultandräkt på mig. Men det är för att jag kommer ifrån min avlägsna kusin Krilles jävla Aladdin-fest. Som han hade för någon timme sedan. Jag har inte hunnit byta om än. Men det är inte det som den här videon handlar om egentligen. Nej. Jag ska berätta om att härom sistas, vilket betyder för någon månad sedan ungefär, så blev jag hembjuden till ett par personer ifrån Åmål. Från södra Åmål. Nämligen Lasse och Nasse. Ja, eller som jag kallar dem, The Böging Brothers. Ja. Det verkar kanske som jag tyckte det var kul, men det tyckte jag inte alls det. Tvärtom, det var jävla värdelöst att bli hembjuden till dem. Det är en av de tråkigaste grejer jag någonsin har varit med om faktiskt. Och det är ingen underdrift. Inte alls. Det är 100% sanning. Det kan jag lova och garantera som fan, förstår ni. Jag fattar inte att jag accepterade deras inbjudan. Jag borde ha förstått att när The Böging Brothers erbjuder någonting så är det dåligt som fan. Det borde jag ha räknat ut. Jag var nog alldeles för snäll, tror jag. Det måste jag komma ihåg nästa gång att inte vara. Ja. Jag får nog göra någon sån här minnesnotering angående det sen. Ja. Så att jag inte gör samma misstag fler gånger. Det skulle ju vara jävla patetiskt. Ja. Fy fan! Och det de bjöd på där, The Böging Brothers hemma hos sig, det var inte något gott. Jag blev snudd på matförgiftad. Och jävligt arg också blev jag på dem. Hade jag inte haft så mycket självkontroll som jag har, då hade jag slagit ner dem som fanns så de fick ont. Ja. Det var allt jag hade att säga för den här gången. Hej då!